mot coming man Kristoffer Johansson. Lyftkranen från Kungsbacka har man kallat honom. Ja, lyftkran, kastmaskin. Hela kittet, men Robban är Robban. Ja. Där är matchen igång. Man försöker då. Trycker ut. Ja, vänta. Fick han en skallning. Japp, ja, det gick inte hård i alla fall. Där fortsätter matchen. Ja, ingen vill vika ner sig här heller och backa undan. Nej, utan. För fasen. Det är prestige. Jäklar. Lika ödmjuk och hygglig som man är vid sidan om mattan, lika omedgörlig är på mattan. Rätt kontakt! Kul för honom att han fick en, att han brottades så pass bra på VM i Istanbul förra året så att han fick kvala in då till OS. Mycket kul för honom. Tror det är väldigt viktigt för han i hans karriär också. Att det blir klart så pass tidigt också så han slipper ha den pressen på sig. Ställning efter en minut fortfarande 0-0. Henna var väl den sista som fick sig platsen. Henna var den sista och sen var det då Ara och Frons var ju, de förlorade sina respektive semifinaler. Så det var riktigt nära det. Ja, var riktigt nära. Fortfarande ingenting. I poängväg. Robban hamnar ju i underläge i semin, men till att vända tillbaka. I parterrläge. Robert Rosengren. Kontakt! Välj ändå på ryggen. Tänk dig rulla eller lyfta. Blå öppen! Fram hela tiden! Fram! Blå, place! 1.42, nu ska försöka lyfta, men det är inte lätt. Nej, Kristoffer försvarar sig bra. Han försvarar sig bra. 10 sekunder på sig att ta den. Kommer han försöka sig på en push-out. Gjorde igen. Får en poäng. Vi ser ju tiden i bild och det här kommer inte att gå utan nej. Kristoffer Johansson vinner första. Stabilt försvar i underläge. Där har vi vikten. Kristoffer Johansson. Efter mycket bra försvar i parterre. Lättare. Jag vet inte vad Kristoffer vägde in på men nej, jag vet inte heller, men han väger nog upp 84. Andra perioden. Nu vill vi se lite mer aktivitet från Robban i sådana fall. Ser man tydligt att Kristoffer går och avvaktar parterren. Robert försöker hitta öppningar och Kristoffer känner sig nog ganska säker på att han ska plocka poäng i clinchen. Mycket bra försök av Robert. Mycket nära att komma på ryggen. Kristoffer var med. Vill få den där poängen innan parterrläget. Ja. Han är duktig Kristoffer. Ja, brottas han ju taktiskt och avvaktande. Inte likt honom att brottas på det sättet. Du tecken på att Robban är riktigt bra. Ja.
Nu ska vi se om vi kan få det omvända här nu då. Att Robban kan hålla emot Kristoffers försök. Han tar ett omvänt. Oj, där kom den. Kristoffer! Oj, oj, oj. Här händer det grejer. Det ser man att de är greppfarliga bägge två. Där smalde till ordentligt och nu kommer röra bollen in. Vad är det man tror att han hade benet inblandat? Ja, eller jag tror att de visar 3 poäng för krysstaget som Kristoffer slog. Nu såg inte jag härifrån om han var över. Han ska ju hamna över 90 grader på ryggen. Ja, okej. Okay. För att det ska vara 3 poäng. Och en tillkrånglad situation, omvända livtaget till höga var ju också kanske tvivelaktigt om det ska vara poäng eller inte. Jag vet inte vilken situation de protesterar emot. Det händer mycket hur, på en gång. Men hur är det? Om det händer flera saker samtidigt, du kan inte protestera i klump mot en sak som händer på 5 sekunder, eller? Nej, du ska kasta in bollen omedelbart när det händer. Och sen tar de för dem, det är det, ja. Den biten som jag har. Ja. Resten har jag ingenting, för du har bara en chans att göra den här tvättpåsen, eller challengen. Ja, ja, om du vinner challengen, då får du tillbaka den och kan göra det flera gånger i matchen. Ja, ah, ja, då är jag med. Om du gör en challenge och inte har rätt, då får en annan motståndare poäng och möjligheten till en ny challenge försvinner för den matchen. Jag pratade med en domare förut, han sa jag har inte haft full koll på matcherna idag, men jag tror inte det är någon challenge som har gått igenom som det har blivit ett ändrat domslut. Nej, jag har inte sett det heller. Jag fick för mig att jag hade sett någon, men å andra sidan, jag har ju fyllt 50 för många år sedan, så det händer mycket i toppen på den här grabben, så att jag har säkert kommit ihåg fel. Ja, jag tycker domarna ger tecken på att det här ändrar vi inte på. Nej, jag tror att de är en etta för... tror de visar på att det inte är någon trea utan en etta. Aha, okay. I så fall är det 2-0 till Kristoffer plus en etta. En poäng för att de för challengen inte gick igenom. Då är det 3-0 till Kristoffer i så fall. Domslutet. Ja, nu ska vi se här. De går bort till tavlorna. Ska vi se om vi får förändringar. Ja, 3-3. Ja, det blir som jag sa. Ja. En poäng för omvända och sen en poäng för livtaget, eller krysset. Nu är det hög intensitet här, för nu är han värre än en blodigel. Men han fixar inte det, Robban, utan Kristoffer Johansson vinner SM. Ja. Ja, det var en tajt final. Tajt final, och just nu så är Robban lite pissed off och Kristoffer är riktigt, riktigt glad.